You live on a globe. A globe filled with astonishing views and incredible wonders of life. But this has not been the case for many centuries. Today, we shall explore how mankind has been naive to our own world. To begin, we will have to go back many centuries to the Paleolithic era and forward to see how people in all societies had been so wrong. My name is Sir David Attenborough, and this is Globe. The humans during this period has merely grasped the concept of death. As human swims over to the horizon, he reaches pier and won't be able to turn back. His friend will look for him, but will never see him again. Nämen god dag min fromme herre. Får jag börja med att erbjuda denna vackra blomma? Nej, men hur trevligt! Hur står det till, Lesbianus? Varför är du i dessa trakter? Jo, det är nämligen så att jag har diskuterat med vår gode vän om jordens skeende. Ja, jag måste berömma dig för din skildring av vår jord. Haha, tack, tackar! Jag älskade specifikt din skildring av att jorden är en pannkaka och att vi är dess sylt och grädde. Jag instämmer, men du måste ändå finna dessa eleganta rundjordare sörande, inte sant? Till exempel denna Sokrates. Ja, vilka snorkråkor. Så sant som mitt namn är Maximus Dickus, så ska jag säga dig, vår jord är platt och ingenting annat. Exakt, exakt. Bravissimo. The medieval people wasn't very bright either. Amen. Ja, men hallå. Amen på dig också. Har du sett senaste upplagan? Amen. Du måste förstå att du måste tillhöra den platta kyrkan, inte sant? Ja, vad bra. Du får släcka mitt ljus åt mig. Tack så mycket. To be truthful, the kind of youth isn't very different from your intellectual capacity
is merely the same. Mal! Filmar du? Hon filmar. Yo gang! Okej, så idag ska vi ha ett sick experiment, okej? Okay? Vi ska bevisa att jorden är platt, right? My crewmate Sebbe här. Min crewmate Alexander Borg. Vi ska använda den här, right? Och den här las. Visa inte på lite vad vi har den här. Vi kommer ha tre pinnar. Vi kommer ha där borta också, så. Right? Och sen kommer vi ta den här. Den är så lång från botten. Och vi kör fast. Vi måste göra så här. Exakt. Hur lång vi har den? Perfekt. Vi kommer ha den. Okej. Okay. Laser. Laser. Så kommer vi få lite här ifrån. Från 2 meter från då. Men har bort vi. Sen jävla. Sen så ska vi om jorden är platt då. Om jorden är platt. Så kommer alla på 2 meter långa. Right. Så vi är så fucking smart. Oh my fucking god. Woo! Här har du. Smält dem. Kolla, kolla! Oh my god! Hallå, vi behöver en insomning. Har ni någonsin sett en sån? Across the parking. Look at that stick. You got the boy with the golden buttons. On a jacket. He got the stick. Oh no! Oh no! Oh no! Så FYI, om ni inte visste om det, vi håller på att experimentera om jorden är platt. Grejen är liksom så här, om allting stämmer överens, right? Vi har placerat en där borta, 2 meter. En där, 2 meter. Och nu är den här i mitten. Så, om jorden är platt, då har vi en lås emellan då. Såklart, det visar en fin liten grej. Och om det är korrekt här nu, den här också var 2 meter. Ja. För jorden är platt, så den ska vara 2 meter. Ingen bör. Vet du vad, det är skitdumt. Ja, den här var platt. Nej, skorna är ju platta. Ja, det är det. Vänd den! Jag tror du har gjort något fel. Vad gör det? Va? Den är typ på... Den är typ på... Nej, det här kan inte stämma. Typ 3.30. Nej, släpp! Släpp han! Släpp han! Hej, vad fan? Låsen! Vad fan har du? Hej, jag låsen! Jävla idiot! Jävla idiot! Vad fan? Vet inte! Jag har dem här! Vad händer? Kristus! Åh, jävla!